spela in en skiva, jag vet inte om det var en EP eller en LP. Vi saknade en låt, han pratade inte Stockholms snack, men vad sa man där? Och frågade Chris om inte jag hade någon låt som skulle kunna fylla ut den där LP-skivan så att det skulle bli full längd på skivan. Och då sa jag till honom att jag var med min hustru i Spanien. På semesterresa i Spanien, och vi satt alltid vid samma bord på samma restaurang på en uteservering där. Och varje dag kom det en trubbadur och man hade dragspel eller gitarr, man hade dragspel tror jag. Och han spelade en melodi som var så vacker, den skulle jag kunna tänka mig att spela. Och sen spelade han upp den för Chris Barber och sa, men den kan vi väl ta med på plattan. Och sen så gjorde de ett litet lätt arrangemang där. Och nu är ni nyfikna på vad det var för något. Ja, jag håller i spänning lite grann. Det är ofta så med musiker som inte brukar spela tillsammans utan de står ensamma och spelar på gatan. Och ingen, de har ingen som de behöver ta hänsyn till, det är inga dansande eller någonting sånt där. Så de gör ofta taktmissar, de kan spela 3,5 takt ibland och hoppa över en paus och sådär. Jag bor själv så att jag har trubbadurer som är nedanför mig på gatan där man kan bli vansinnig. Min granne han hade en påse med potatisar så här som man känner det. Och ja, de gör taktmissar på samma ställe. Och troligtvis gjorde den här dragspelaren dessa taktmissar. För på inspelningen som blev en miljonsäljare så småningom så gör Montessarsan samma taktmissar hela tiden. Men de har vi inte plagierat. Låten är som ni säkert räknar ut. Petit och flö. Varsågoda. Thank you.
Thank you.